en man sätter på tvn efter att han har vaknat upp. Vad han får syn på då är brott begådda av en etnisk grupp. De har bott här i över 30 år. Men att ha fel färg på huden, det är allt som mannens sinne når. Han har flera möjligheter att byta sin politiska sida. Men ändå känner han måste få sin tro att fortsätta sprida. Sociala medier matar honom med nyhet efter nyhet. Lyckligt ovetande lever han i sin alldeles egna verklighet. Han äter frukost och läser tidningen. I artiklar står det om onda gärningsmän som i storstäder bomber spränger och kvinnor påtränger. Själv har han knappt träffat någon av etnisk bakgrund. Men ändå vill han skicka tillbaka dem till krigets avgrund. Ingen logik kan rubba hans vilja. Inga ord kan dämpa hans ilska. För han har valt själv att lyssna utan att ifrågasätta. Att inte söka efter det rätta. Hans alldeles egna verklighet är inget rum för solidaritet. Nästa dag i tidningen läser han om en stor man. Han lovar, din dröm, den kommer att bli sann. Vägar ska byggas, hus ska renoveras. Ja, faktiskt så ska alla problem i detta land att absorberas. På framsidan står det, rösta på mig och att vårt land kommer att bli bra igen. Det är något jag kan lova dig. Det nya som kommer hit, det förstör vårt land. Deras mål är att krossa våra starka band. Mannens vars intellekt helt saknar förstånd bör med tiden tycka, hans idéer är inte så dumma. Han är ändå stor, vit och blond. Tiden går och hans tro den blir allt starkare. Nu är han helt säker på alla problem som skapas av invandrare. Han intalar sig själv, allt är det svartas fel och ingen annan. Och vad vi vita behöver göra nu, det är att gå samman. Innan de förstöra detta fina land och göras till vägar och broas, de eroderas till sand. En dag går mannen ner till byn och handlar. För han får syn på då är en svart man som en kopp i handen mynt samlar. Han tänker, ingen ska sitta utanför där jag jobbar. Han tar ett snabbt beslut, vänder sitt ansikte mot mannen och spottar. Kvinnan som står bakom honom ser på honom med uppgivna ögon. Även om hon vet att hans verklighet är förvriden, förstår hon att inget kan göras för att vinna den här striden. Hon vet hur utvalda nyheter som visats för honom får honom att säga, invandrare, vänd om. Ingenting är som det verkar och allt har sitt eget motiv. Det enda sättet att se sanningen är att se det från andras perspektiv. Det problem som mannen ser är mer komplicerade än vad han tror. Men det svåra ligger inte att lösa problemen utan att få oss att förstå vad som är bäst för oss alla. Den olyckligt vetande förstår att endast är oss själva som får oss att falla. Hon ser på mannen och känner hon fylls av krut. Efter ett tag kan hon inte hålla sig längre. Hon exploderar, hon skriker ut. Vad är det du håller på med? Och vem tror du att du är? Förstår du inte att det som du håller på med nu, det är detta som på vårt land här? Att låta dem komma till oss från ett land där det bara krigar och slåss. Allting handlar om att ge och ta. Och på detta sätt kan vi alla få det bra. De har gett upp sina liv för att få komma hit. Och det enda du gör är att du ger dem massa skit. Har du det du har aldrig lärt vad ett liv är värt? Mannen står där alldeles stum. Och kanske förstår han att han varit så dum. Men ändå bestämmer han sig för att dessa idéer är skeva. För han med denna olyckliga vetskap inte längre vill leva. Det lyckligt ovetande tror att det de flyr från är verkligt. Men det olyckligt vetande vet att det är verkligheten det flyr från. Tack.